Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitieminister Gunnar Strömmer och rikspolischef Petra Lund. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer presentationen tillsammans med sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats, regeringen.se. Så, god morgon och varmt välkomna till den här pressträffen med mig och rikspolischefen Petra Lund. I augusti förra året så gav regeringen Polismyndigheten i uppdrag att lämna en lägesbild över aktiva gängkriminella i Sverige. Och idag så redovisas det uppdraget och rikspolischefen kommer strax att berätta mer om det. Bakgrunden till uppdraget är att vi befinner oss i ett utomordentligt allvarligt läge när det gäller den organiserade brottsligheten. Det dödliga skjutvapenvåldet har mer än tredubblats de senaste 10 åren och skiljer ut Sverige från övriga Europa. 2022 så hade Sverige 62 dödliga skjutningar att jämföra med 4 i Norge, 4 i Danmark och 2 i Finland. Och förra året fortsatte dessvärre i samma mörka ton. Även om antalet dödsskjutningar gick ned något så hade Sverige enligt preliminära siffror 9 gånger fler dödsskjutningar än Norge, Danmark och Finland tillsammans. Och samtidigt så var antalet sprängningar i fjol det högsta som hittills har noterats i Sverige. Vi talar om en systemhotande brottslighet med stort våldskapital som tysta vittnen, hotar socialsekreterare, infiltrerar myndigheter och politiska partier, som handlar med narkotika och som bedrar äldre och våra välfärdssystem. Den kriminella ekonomin omsätter enligt polisens uppskattningar mellan 100-150 miljarder kronor. Företag används i hög grad som verktyg för brottsligheten. Och vi kan dessvärre se att både gärningsmän och brottsoffer blir allt yngre. I förlängningen så hotar de kriminella nätverken hela vårt fria öppna samhälle. Och våra insatser mot den organiserade brottsligheten måste präglas av den insikten. I januari så beslutade regeringen om Sveriges första nationella strategi mot organiserad brottslighet. Och 5 mål ska vara vägledande i det arbetet. Stoppa kriminella karriärer. Minska tillgången på illegala vapen och explosiva varor. Slå sönder den kriminella ekonomin. Bygga robusthet mot otillåten och otillbörlig påverkan. Och slutligen säkerställa tillförlitliga identiteter och en effektiv informationsförsörjning. Om vi ska vända utvecklingen och nå de här målen, då måste brottsligheten bekämpas med hela samhällets samlade förmåga. Statliga myndigheter, kommuner, regioner, näringsliv, civilsamhälle, alla måste kliva fram. Var för sig och i djupare samverkan med varann. Den organiserade brottslighetens gränsöverskridande karaktär innebär också att många insatser måste bedrivas gemensamt med andra länder. Och för att alla de här åtgärderna som ska vidtas ska vara träffsäkra och effektiva så krävs ett bättre kunskapsläge om hur omfattande de kriminella nätverken är och hur strukturerna inom dem ser ut. Det är också bakgrunden till det uppdrag som Polismyndigheten fick i somras av regeringen, alltså att lämna en fördjupad lägesbild över aktiva gängkriminella i Sverige. Idag har det uppdraget redovisats till regeringen. Och nu lämnar jag över till rikspolischefen för att gå igenom den här lägesbilden. Varsågod. Tack så mycket, justitieministern. Ja, vi fick ju som sagt det här uppdraget i augusti. Och vi fick det för att vi skulle förbättra kunskapsläget om hur omfattande de kriminella nätverken är. Och hur strukturerna inom dem ser ut. Den organiserade brottsligheten påverkar, precis som justitieministern har sagt, såväl samhället som medborgarna. Det är både genom de grova våldsbrotten som undergräver tryggheten i samhället, men också genom den organiserade ekonomiska brottsligheten. Som bland annat drabbar både enskilda människor och också företag i vardagen. Våldet är det mest synliga symptomet, kan man säga, på organiserad brottslighet. Men under våldet så brer sig den här brottsligheten ut.
Och den så att säga är samhällshotande, kan man konstatera. Vi ser också att det har skett en internationalisering av det riktade våldet. Och det här innebär att det som tidigare både var anstiftat och lokalt utfört nu i större utsträckning anstiftas i utlandet och utförs lokalt. Och det är klart att den här internationaliseringen innebär en utmaning för oss. Den lägesbild som vi nu ska presentera, den handlar ju om en uppskattning av hur många personer som är aktiva i eller har koppling till kriminella nätverk i Sverige. Och med kriminella nätverk så menar vi då alla samarbeten inom ramen för det som bedöms utgöra organiserad brottslighet. Det kan vara på lokal, nationell eller internationell nivå. Jag vill också vara tydlig med att vi har gjort en del tidigare kartläggningar. Och de har utgått från specifika brottsområden, till exempel skjutvapenvåldet. Eller har de varit begränsade till andra geografiska områden. Vi har ju bland annat tidigare kommunicerat en siffra på 30 000 personer som kan kopplas till skjutvapenvåldet i Sverige. Nu har vi tittat i ett bredare perspektiv och jag återkommer snart till hur vi har gjort det. Men det här är alltså anledningen till att de här siffrorna inte är jämförbara. Då ska jag gå in på uppdraget. Vårt uppdrag har alltså varit att göra en bedömning av hur många personer som är aktiva i eller kopplade till kriminella nätverk i Sverige. Vi har delat in de här personerna i kategorier utifrån vilka roller som vi bedömer att de har i nätverken. Och vi har också helt enligt med uppdraget tittat på könsfördelning, ålder och hur stor andel som är utländska medborgare. Slutligen så har vi också lämnat ett förslag på hur en mer löpande redovisning av lägesbilden kan se ut framåt. Ja, vad har vi då haft för underlag för att kunna göra den här bedömningen? Ja, dels så har vi tittat på det som vi kallar för polisens cylindermodell. Den används ute i lokalpolisområdena för att identifiera personer i kriminella nätverk. Sen har vi tittat på regionala nätverkskartläggningar som görs i storstäderna Stockholm, Göteborg och Malmö. Vi har också tittat på EBM och finanspolisens underrättelsebedömningar. Och sen så gör vi ju varje år en rapportering till Europol. Och den har vi också tagit med här. Dessutom ska jag säga så har vi använt materialet från krypterade chattar. Till exempel då Encrochat. Underlagen som jag har använt, de är från 2021 till 2023. Det vill säga det här är material från 3 år. Men det är verkligen tyngdpunkt på 2023. Och om vi då går över till hur många aktiva vi har, så har vi alltså identifierat 14 000 personer som aktiva i kriminella nätverk. Och de här personerna har vi sedan delat in i roller och då ser vi alltså följande. Strategiska aktörer, det är alltså ledarna. Det är de som styr och leder den brottsliga verksamheten. Sen har vi utförare i det högre skiktet och de kan liknas vid platschefer. De genomför brottsliga uppdrag men de gör framförallt så att den här brottsligheten blir utförd. Det vill säga man rekryterar personer i det här lägre skiktet. Och de här utförarna i lägre skiktet, de genomför då de här brottsliga handlingarna på uppdrag eller med stöd av antingen de strategiska aktörerna eller de här utförarna i högre skiktet. Sen har vi också något som vi kallar för möjliggörare. Och det är till exempel professionella penningtvättare eller revisorer. Och ni kan som sagt se fördelningen på den där bilden. Sen går vi till personer kopplade till de här nätverken.
Och då bedömer vi att det finns 48 000 personer som just är kopplade. Det här ger alltså totalt 62 000 personer som antingen är aktiva eller kopplade till nätverken. Och för att räknas som kopplad till de här kriminella nätverken så ska personen i fråga under de senaste 2 åren antingen vara medmisstänkt för samma brott som en aktiv har begått i ett kriminellt nätverk. Eller så ska det i materialet vi har undersökt finnas information som visar att man kan kopplas till minst 2 aktiva personer. Och att vi har valt 2 stycken, det är för att vi har velat sortera bort till exempel flickvänner eller mammor eller pappor. Och då kan jag också säga att i genomsnitt så har de här personerna kopplingar till 6 aktiva personer. Merparten av dem bedöms delta i brottslig verksamhet och i huvudsak handlar det här om narkotikahandel. Om vi då tittar på kontakterna så kan jag säga att av den här tabellen så ser man antalet kontakter eller länkar i de olika kategorierna. Man ser att det finns flest kontakter i ledarskiktet och sen är det en fallande skala. Det vi har konstaterat det är att 90% av individerna har kopplingar till andra aktiva personer. Och de här kontakterna förekommer brett över hela landet. Av de aktiva kriminella så är 88% svenska medborgare. Av dem så har 8% dubbelt medborgarskap. Det vill säga det är 80% som är svenska medborgare. 8% har dubbelt medborgarskap. Och sen har vi 11% som har enbart utländskt medborgarskap. Och 1% vet vi helt enkelt inte. Och det beror på oklarheter i folkbokföringen kan man säga. Om vi sen tittar på andelen kvinnor. Så om vi börjar med de aktiva. Då så är 95% män och 5% kvinnor. Och om man tittar på vilka roller de här kvinnorna har så är det i högre grad möjliggörare. Sen om man tittar på de som är kopplade till kriminella nätverk, ja då ser vi att den här siffran är betydligt större. Den är 19%. Om vi sen går över till ålder så ska jag säga att medelåldern för de aktiva är 28 år. Och om man tittar på personer under 18 år så är 1700 aktiva i kriminella nätverk och 3700 kopplade till kriminella nätverk. Det här innebär alltså att vi har 5400 personer under 18 år som antingen är aktiva eller kopplade till kriminella nätverk. Vad drar vi då för slutsatser av den här rapporten eller de här bedömningarna? Ja, vi ser ju att de kriminella nätverken är mycket omfattande. Och det bekräftar bilden att det här är ett utbrett och mycket allvarligt samhällsproblem. Och vi kan konstatera att den gängkriminalitet som vi ser i form av sprängningar och skjutningar egentligen kan liknas vid toppen av ett isberg. Nu har vi en uppfattning om storleken på isberget under ytan. Och även om siffrorna bör tolkas med viss försiktighet så är de, skulle jag vilja säga, snarare i underkant än i överkant. Som ni förstår så är inte detta någonting som vi kan utreda eller lagföra bort. Det här är inte enbart ett polisiärt problem. Det är betydligt större än så. Det är ett gemensamt samhällsproblem. Slutligen så vill jag säga någonting om vad vi inom polisen gör. För det vi gör nu det är att vi kraftigt angriper den grova våldsutvecklingen. Bland annat genom förändrade arbetssätt. Och
även om det fortfarande händer en hel del, så ser vi nu faktiskt också mycket goda resultat. Både när det gäller att förhindra brott, men också att klara upp de brott som faktiskt sker. Ny lagstiftning har och kommer att få stor betydelse för vår förmåga att bekämpa den här typen av brott framöver. En förstärkt samverkan mellan oss och andra myndigheter och institutioner inom Sverige, liksom internationellt, bidrar också till det här. Och även om det här är ett mycket stort och allvarligt samhällsproblem, så måste vi ju ändå tro att det går att vända utvecklingen. Vi jobbar hårt för det varje dag och vi gör det tillsammans med många andra. Tack. Tack för det, rikspolischefen. Vi har just tagit emot den här lägesbilden och vi ska förstås analysera underlaget mer noggrant innan vi drar några mer definitiva slutsatser. Men låt mig ändå avslutningsvis ge några korta kommentarer till det som vi nu har tagit del av. För det första, den lägesbild som redovisas idag understryker magnituden av det samhällsproblem som vi nu har att hantera. Och redan totalsiffran 62 000 och insikten om hur enormt många kopplingar det finns mellan en aktiv kärna och det omgivande samhället manar till utomordentligt stort allvar. För det andra, skjutningarna och sprängningarna är de mest brutala uttrycken för den organiserade brottsligheten och inget anständigt samhälle kan leva med skjutningar och sprängningar på den nivå som vi har i Sverige. Men den här redovisningen bekräftar också att det är så att säga den mest brutala då toppen på ett mycket större isberg. Och det understryker också betydelsen av att jobba brett. Och det adresseras också i den strategi som regeringen beslutade om i januari. Det vill säga att stoppa kriminella karriärer, minska tillgången på illegala vapen och explosiva varor, slå sönder den kriminella ekonomin, bygga robusthet mot otillbörlig påverkan och också säkerställa tillförlitliga identiteter, en effektiv informationsförsörjning och så vidare. Den bredare ansatsen, behovet av den, bekräftas, menar jag, av den redovisning som vi just har tagit del av. För det tredje, för att åtgärder ska vara träffsäkra och effektiva så behöver vi ett bättre kunskapsläge. Det gäller för polisen, det gäller för andra centrala aktörer men också för politiken. Och det får vi genom den här lägesbilden. Jag tror att alla förstår att det kommer ta tid att vända den här utvecklingen givet hur djupt och hur vitt det här problemet, de här problemen har så att säga gripit tag om vårt samhälle. Men jag är övertygad om att det går. Om vi tar in problemets vidd och djup, om vi är beredda att agera på den insikten, om vi arbetar strategiskt och uthålligt, om vi mobiliserar hela samhället och om vi är beredda att lägga om politiken och pröva nya verksamma åtgärder mot de kriminella nätverken. Regeringen vill också kunna följa den här utvecklingen över tid och en viktig del av det här uppdraget har därför också varit att lämna förslag på ett lämpligt format och ett lämpligt tidsintervall för en löpande redovisning. Och vi kommer återkomma till hur det ska ske. Och allra sist, regeringen har gjort det till en av våra viktigaste uppgifter att Sverige ska göras till en tryggare och ett friare land för alla hederliga medborgare. Och jag vet att väldigt många andra också är väldigt besjälade av den uppgiften. Inte minst inom polisen, men också i övriga samhället. Och jag tror, inte minst efter den här lägesbilden, att många med mig känner en mycket stor beslutsamhet i det arbete som vi nu har framför oss. Och med det så öppnar vi för frågor. Tack. Fint. Då börjar vi med TT. Tack. Jag har två frågor. Den första är, ni säger att det är svårt att jämföra de här siffrorna med tidigare siffror. Men vad är polisens uppfattning om man bara tittar på de aktiva? Ökar de eller står det stilla eller har de minskat på senare tid? Det är svårt att säga skulle jag vilja säga. För som du säger, de här siffrorna är inte jämförbara med det vi har gjort tidigare. Men vi ser ju att om man tittar på gängkriminaliteten just nu så är det i alla fall en lägre, vad ska jag säga, densitet på den. Men det vi inte har gjort tidigare det är ju tagit ett sånt här samlat grepp på hela den organiserade brottsligheten. Och därför ska jag inte svara på den frågan för jag tror ingen vet det. Min andra fråga är ju att regeringen vill ju se om man kan
utvisa utländska medborgare som är aktiva i gäng utan att det finns en dom i grunden. Och nu säger ni att ungefär var tionde kanske är utländska medborgare. Om man får bort dem, har det stor betydelse? Har de ledande positioner eller hur ser ni på det? Nej, alltså det man kan se det är ju att en övervägande majoritet har svenskt medborgarskap. Som jag sa, det är 88% av de aktiva som har det. Så att, och de kan vi ju inte utvisa. Och det är ungefär 1500 personer då som har utländskt medborgarskap. Så det är väl i så fall de man får fundera på. Om man får bort dem, har det stor betydelse i kampen mot gängen? Nej, alltså det är ju 1500 av de här 14 000 vi pratar om, skulle jag vilja säga. Så att det kommer att finnas kvar. Vi kommer att behöva jobba länge med det här. Och som sagt, för att mobilisera hela samhället för att kunna vända utvecklingen. Tack. Tar vi SVT? Tack. Ja, jag bara undrar om du kan förtydliga vad som menas med det här kopplas till att det är 48 000 och att det kopplas till två personer. Mm. Kan det vara att man har synts till i en bil exempelvis med två kriminella eller man vän med några? Eller vad? Nej, det här bygger ju på underrättelseinformation och det bygger ju på att man har så att säga kontakter med minst två olika aktiva individer. Och det här är ju egentligen för att bara få en uppfattning om det. Så att dels så är det det. Men jag ska också säga då att, som jag sa, att genomsnittet när det gäller varje person som är kopplad, de har alltså kopplingar till sex aktiva personer. Och sen är det också de som har varit medmisstänkta ihop med en aktiv person. Men det här med kontakterna som jag undrar över, med tanke på att många av nätverken ändå befinner sig lokalt i ett område exempelvis. Om man är kompis med dem, liksom räknas man in då? Har man syns med dem och hängt i centrum exempelvis? Alltså det skulle ju kunna vara om du är kompis då med väldigt många inom ett aktivt så att man har fått in en person på det viset. Men normalt sett så är det liksom, det är underrättelseinformation vi har från olika källor. Så jag kan inte säga exakt hur det där ser ut. Och så du pratar också om att många befinner sig också i utlandet. Har ni någon uppfattning om hur stor andel av de aktiva kriminella då som finns utanför Sverige? Ja, det har vi, men på ett ungefär. Jag tror vi har en ganska god bild i alla fall när det gäller den allvarliga brottsligheten. Men det kan jag av naturliga skäl inte gå in på. Men de är inräknade i den här siffran? Ja, alltså alla som det här materialet fångar, både när det gäller aktiva och kopplade, de är inräknade i det här. Mm. Tack. Tar vi Expressen på andra raden? Ja, jag hade egentligen ungefär samma fråga som SVT. Men när det gäller de här, du sa att mycket är internationellt styrt och då lokalt utfört. Vi har ju sett inte minst i jakten på kurdiska räven hur svårt det har varit. Vad kan ni göra åt dem då? Alltså om det sitter personer utomlands och styr. Men det handlar ju om att ha ett väldigt gott internationellt samarbete, både i de naturliga forum som finns, Europol och så vidare. Men naturligtvis att upparbeta kontakter med både myndigheter och annat i de här länderna. Och jag skulle vilja säga att vi har ganska goda sådana upparbetade kontakter. Men det försvårar inte? Ja, som jag säger, det är klart att det försvårar situationen om de sitter utomlands. För det finns en massa svårigheter i det här när det gäller om man ska få hit dem och lagföra dem här. Om det finns ju ofta inte utlämningsavtal och sådana saker. Utan det här måste vi jobba på många olika sätt. Så det är klart att det är försvårande. Det är absolut en utmaning att många är utomlands. Jag undrar också om det här med kvinnorna som är kopplade. Det har ju tidigare pratats om att det finns någon slags rosa lagbok och att kvinnor flyger under radarn lite. Hur säker är du på att de här siffrorna rörande kvinnorna stämmer? Nej, men vi är ju inte säkra, utan vi har ju naturligtvis utgått ifrån det materialet vi har och samlat in det här på liksom en lite högre nivå. Men jag tänker där att det är klart att det säger någonting om det är nästan 20% av kvinnorna som är kopplade till de här aktiva. Så att på det sättet så tror jag också att den här bedömningen som vi har gjort i den här rapporten, att vi kan använda det till att inrikta helt enkelt vårt arbete.
Tack så mycket. Har vi någon mer fråga? Då tar vi Ekot längst bak till höger. Där. Ja, det går säkert att läsa sig till här hur det ser ut regionalt, men skulle ni kunna bara ge någon liten bild av hur det här ser ut i storstäder kontra andra delar av Sverige? Vi har inte samlat in det på det viset att det går att dela upp regionalt, men det man kan se i materialet om man läser rapporten, det är att det är många aktiva och framförallt då på ledarnivå som har kontakter på i fyra regioner eller mer. Så att det vi kan konstatera är att det här är ett utbrett samhällsproblem. Det finns i hela landet. Tack. Tack. Har vi någon mer fråga? Då går vi över till enskilda intervjuer och då kommer båda finnas tillgängliga.